Tjena allihopa, varmt igen vid här min kanal. Idag tänkte jag göra den årliga fyrverkerivisningen när jag visar alla mina fyrverkerier. I år har jag köpt ifrån Linders, Extreme och Svea. Det här är nog allt, tror jag. Så att vi börjar helt enkelt med ett paket Superchock ifrån Linders. Typ två album, så det är... Nu rinner de ut. Det är... Jag vet inte hur stor millimeter det är på. Men det är i alla fall 50 gram krut. Så det betyder att det är 25 i varje helt enkelt. Sen har vi... En Thunderbomb från Linders. 50 millimeter. Det var inget. Det här, i den här är 37 gram krut, 50 mm, om jag inte sa det. Så att den ska jag faktiskt riktigt tagga på. Det är Gold Tail to, jag vet inte vad det står, men det är i alla fall guldfärg. Sen har vi ett paket Flashing Thunder från Linders, vanliga airbombs helt enkelt. Den här är... 50 gram krut är också, så att 50 delar på 6 var är... Ja, det är någonting. Sen har vi... Jo, det här är inte svara. Det är vanliga, helt vanliga airbomb, 20 mm antar jag. Har inte öppnat dem så jag kan inte se riktigt, men det lär vara 20 mm. Sen har vi ett paket Skybomb, 4 pack. Det är då 30 mm bomber i, vad är det för färger? Blå, grön, lila och röd. I de här är det 66 gram krut. Så att jag vet inte exakt hur mycket det är. Var det en 16? Är det, står det här. Så 16, det var allt. Då går, vi kan fortsätta på min beskrivning. Så blir det inte lika jobbigt. Då har vi en gammal Roman Candle från förra året. Den satt ute i snön i ungefär typ 15 timmar eller något. För jag vet inte om den funkar eller inte. Men den får vi testa helt enkelt senare. Kan vi grunta. Sen har vi ett 12-pack med Roman Candle. Det är... Det är 62 gram krut i de här faktiskt. Så 62 delar på 12. Det är inte så jättemycket krut. Jo, det står här. Det är 5,2. Men det är ändå... Ja, jag gillar de här faktiskt. De är fina. Så att ett paket sånt har vi. Sen har vi också... Ett paket... Saturn Missile Battery, 25 skottare. Det är, vad heter det, tigerrakets tårta. Totalt så är det 75 gram krut. Så att 25 gram krut i varje. Tror jag det blir. Nej, det blir det inte. Ja, det är någonting i alla fall. Sen. De här tycker jag, de är inte fina som de inte har något, vad heter det? Som inte har några färger. Men jag vet inte varför jag gillar dem. De låter lite. Speciellt knallmöjliga. Då går vi över till den sista produkten från Linders. Det är, jag har öppnat den så det är lite som att visa. Men det är en Force i alla fall. Där. Det jag har öppnat den. Det ligger en gammal Street som i. Crackling. Vad heter det? Crackling Whip eller vad de heter. Sen, men det kommer en unboxing på den här. Det är lite smått och gott. Ganska bra, vad heter det, pyrosats för 200. Jag köpte mig sån här för att testa Linders små grejer för att... det var... Jag har inte haft någon på ett... Eller jag har inte testat något. Vart kan jag lägga den där? Nej, här. Då går vi till Svea. Nej, Extreme kan vi ta, förresten.
Då börjar vi med ett paket Thunder Flash. Deras vanliga airbombs. Ett 12-pack tror jag det är. Det är så mycket som... Vad ser det då? Det är 90 gram krut. Jag vet inte om ni kan se det. Det är så där uppe. Ja, där ser ni. 90 gram krut. Så 90 delar på 12. Är det i den. Var kan den ligga där? Sen har vi ett... Undrar om har jag öppnade. Det är i alla fall ett par knallkulor. Jag kan visa om ni inte vet hur de ser ut. Måste bara hämta saxar. Det är helt enkelt vanliga sån här... Kraken balls helt enkelt. Hoppas in. Fan. Ja, det är sån här. Det är de nya varianterna så att det är inte en... Det är bara paketerat krut. Så att... Det var lite synd. För då kan jag inte modda dem. Ska bara se. För jag tänkte modda dem med att... Sätta i mer krut i dem. I de här gamla påsarna. Men... Ja, det kan vi få se senare. Men det är i alla fall 50 stycken crackling balls. Och jag ska ju med några kompisar. Om ett tag och... Alltså inte idag, några dagar. Och smälla lite så då kan jag ta med typ några sådana här. Jag vet inte om det går att... Jag tror inte att det går att tejpa sådana här. För att krutet kommer inte flyga. Så jag känner det inte illa. Men i alla fall, ett paket sån. Thunder Flash visade jag. Sen sist men inte minst. Nej just det är inte alls sist. Jag bara skojar. En Big Bang. Väldigt svårt att få med i bilden. Men där ser ni. Det här är då Sveas näst största pyrosats. Extreme Bang kostar 500 spänn. Så jag tyckte inte det var värt. Men här får man lite colored pearls. Några fontäner. Flugor. Cracking Fountain, Airbombs, Fontan, stort Cracking Whip. Ja, lite smått och gott. Det kommer en unboxing på den här också inom kort. Jag kommer nog spela in den direkt efter jag spelar in den här videon. Så jag vet inte när den blir släppt, men det kanske till och med blir släppt ikväll. Och sen ett par bara skyddsglasögon. Den fick man gratis som man köpte. Och sen en... En prince. Tycker faktiskt att de här är riktigt nice. Jag tänkte köpa bombrör ifrån Extreme. Det är typ 4-pack för 130. Men de hade inte det. Det hade gått slut. Eller försvunnit. Eller vad heter det? Ja, det fanns inte kvar helt enkelt. Men där i alla fall en prince. Skjuter upp crackling och salut. Skott. 15 gram i den här. Så att den här tycker jag är ganska nice. För priset kostade typ 20, tror jag. Så att det var allt för den här videon, tror jag. Eller... Två skitsklossar fick jag till den. Ett lite större och ett lite mindre. Så att det var allt för den här videon. Glöm inte att likea och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hej då!